Och jag säger välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med nu då? Ja, hej, det var Ida Lundqvist. Hej! Var ringer du ifrån? Ifrån Mörrum. Jaså, välkommen hit! Tack. Vi har ju tre stycken kylskåp här. Ja. Vi har A, B och C. Och alla kylskåpen är fyllda med presentkort och kontanter. Ja. Och i ett av kylskåpen så finns det 100 000 kronor i presentkort och kontanter. Ja. Bra va? Ja. Ja. Vilket kylskåp vill du ha? B. B? Ja. Vi kollar vad du vinner. Åh jäklar, men alltså... Oh! Du vinner! Det där var jag inte riktigt beredd på. Du vinner 55 000 kronor i kontanter. Och dessutom 45 000 i presentkort. Du vinner 100 000! Åh, vad kul! Och du får lite pingisbollar också, va? Ja. Ida, 100 000 vinner du. Ja, vad kul! Ja! Va? Ja. Ja, hade du räknat med det här? Nej. Du hittade högvinsten på en gång. Ja. Ja. Jag var inte alls beredd på de där pingisbollarna. Det känns på produktionen jäklas lite med mig. Jag vet inte riktigt. Du, gratulerar till dina 100 000. Ja, tack så mycket. Ha det jättebra. Ja, tack. Tack, tack. Hej då. Hej. Vad fasen. Vi stänger där. Går det ens en gång? Nej, det går. Vi låter det vara så.